stora möjligheten för respektive lag, det är frågan. Thomas Tärke har ställt sig på plats i Modomålet. Juling på väg att göra sig redo. Först ut på isen kommer en AIK-spelare som ni ser. Med nummer 13, Joakim Nordström, junioren, född 92. Nordström lyckas inte överlista Tärke. Intressant läge för en ung spelare att få. Och kanske också lite betungande. Mårten Madsen då, dansken för Modo. Madsen som tappar pucken i dragningen. Inget mål. Det är bortdömt. 0-0 efter första straffrundan. Ser vi igen. Det är Rickard Gynges tur då. Han gjorde det viktiga 2-2 målet. Ska han sätta dit ytterligare en puck här i Örnsköldsvik på annan dag. Det gör han! Rätt upp i krysset! Skickar Gynge pucken och ger samtidigt AIK ledningen för första gången i den här matchen. En riktigt elegant straff. Tjonge medaljongen. Inga krusiduller, säkert och elegant. Ladislav Notch. Sin första match i Modotröjan. Notch! Det är Bjurling som vinner den kampen. En straffomgång kvar av de ordinarie straffarna, så att säga. Han blir sande straffar. Daniel Rudslett. Mål nu och AIK tar med sig extra poängen tillbaka till huvudstaden. Så blir det inte. Modo får en sista möjlighet då. Björn Bjurling står redo. Kommer att ställas mot Lubos Bartecko. Bartecko mot Bjurling. Bartecko kvitterar! Då är det lika läge igen då. Mycket väl genomfört straff av slovaken Bartecko. Passar David Engblom på att prata med Dinemannen. Rickard Gynge då. Mål i ordinarie speltid. Mål på straff. Ska han göra det igen? Rickard Gynge mot Thomas Tark i stolpen! Oj, oj, oj. Några centimeter ifrån. Ytterligare ett mål var han. Mårten Madsen på nytt då. Madsen mot Bjurling. Madsen! Bjurling räddar med klubban! Vilken räddning han gör! Den här matchen lever ännu. En både tursam och skicklig räddning av AIKs målman. AIK då. Viktor Ahlström, han gör mål! Viktor Ahlström. Såg ut att tappa balansen. Få pucken lite för långt ifrån sig. Men han redde ut det till slut. Titta, ska du se. Här. Jodå. Härliga små kroppsfinter med axlarna. Och så satte han dit pucken bakom Thomas Tärke. Mårten Madsen för tredje gången. Madsen mot Bjurling. Madsen i mål. Den här matchen vägrar att ta slut. Dags för straffomgång nummer 6. Återigen, Rickard Gynge. Två mål och stolträff.
Den här gången var straffen sämre slagen från den gode Jynge. Siktade på att sätta pucken högt. Ladislav Nagy. Nagy har läget att avgöra. Nagy mot Bjurling. Bjurling sätter dit benskyddet och nekar Slovaken för andra gången då ikväll. Då är det dags för straffomgång nummer 7 då. Viktor Ahlström mot Tomas Tarki. Tarki räddade. Det var Oskar Ahlström dessutom. På Viktor. Inte lika lyckosam som brorsan. Lubos Bartetsko. Riktigt elegant. Förra gången han hade läget. Tappar han kontrollen lite grann och Bjurling kan hålla målet fritt från påhälsning. Kent McDonough. Slagskott! Inga tveksamheter. McDonough dundrar in pucken förbi Tarki. Här var det inte snack om några tekniska finesser. Ett gammalt hedligt slagskott duger bra det också. Mårten Madsen. Madsen med sin fjärde straff. Och han hittar luckan mellan benskydden på Bjurling. Som sagt, den här matchen vägrar att ta slut. Kent McDonough på nytt. Ska han bjuda på ett nytt slagskott eller? Ja, väljer handledsskott den här gången. Då gick det inte lika bra. Modo chansen på nytt då att avgöra den här matchen och ta extra poängen. En för laget i så fall väldigt viktig extra poäng. Mårten Madsen på nytt. Madsen i stolpen. Följetången fortsätter. Rastislav Pavlikovski. Första mål i matchen. Ska han göra riktigt rätt? Det gör han inte vid det tillfället åtminstone. Nytt läge då för Modo att avgöra. Ny matchboll. Per-Ove Skröder. Skröder. Men den där straffen hade Bjurling under kontroll. Inte på från en annan vinkel. Johan Andersson. Hitta på. Andersson mot Tarki. Andersson! Och Tarki är följsam. Går inte på den forehand backhand-dragningen. Mårten Madsen på isen igen. Dansken. Som har börjat skjuta in sig rejält nu. Madsen! Försökte träpucken mellan benskydden på nytt. Fortsätter följetången ytterligare. Och det är dags för Rickard Jynge. Ytterligare en gång. Jynge mot Tarki. Rickard Jynge. Upp med pucken högt och AIK ledning. Viktig straff då för Modo. Ansvaret läggs på en rutinerad mans axlar. Byron Ritchie. Det förflutet i NHL, KHL och även i Schweiz. Ritchie nekas av Bjurling. AIK tar 2 poäng. Man tar sin första bortaseger på väldigt lång tid. Hade 5 raka bortatorskar inför den här matchen. Men
man vänder den här matchen och vinner efter avgörande av Björn Bjurling naturligtvis här och Rickard Gynge.